Ja, jag vet inte, I don't know what to say even. This is Simon, post-crash. He's feeling alive still. Yeah. We almost lose Simon to the... Adam patched him up, thanks Adam. Ja, en liten krasch på vägen. Man får ta det jävligt lugnt här. Om mitt försäkringsbolag ser det här så... Jag hade hjälm. Simon! It's all good. I december 2019 reste jag till Filippinerna för att testa kombinationen jobb och semester. En vad jag trodde välplanerad resa, men som tog stryk av ett och annat dumt beslut. Simon heter jag och jag frilansar med videoredigering och animation. Jag provade en månads workation december till januari. Varför just Filippinerna? Jag var där året innan och har lärt mig gilla landet på grund av den extremt trevliga och hjälpsamma lokalbefolkningen. Jag vet att internet går lite upp och ner. Men annars så är det inte så mycket som kan gå fel. Right? Första dagen vaknar jag upp tidigt på morgonen och drar direkt igång med jobb från hotellet med utsikter förstås. Men det visar sig att min dator inte uppskattar värmen lika mycket som jag. Och efter det så kommer min dator att bete sig så här under resten av resan. Men så länge jag håller den nedkyld så fungerar den. Kind of. På nästa ställe så har jag turen att bo helt ensam där jag kan jobba ostört på dagarna. Nätterna är det däremot svårare med den närliggande karaokebaren som är öppet 24 timmar om dygnet. Och musik, det spelas hela tiden. När man är runt här i Filippinerna så spelar det ingen roll om klockan är 10 på kvällen eller 6 på morgonen. Man spelar ändå den här jävla låten hela tiden. You know this song? Yeah, yeah. Like it? Gabba, right? Yeah, Gabba. Och förutom att sitta och jobba så finns det andra saker att göra i Molbold. Framförallt känd för dykning. Så där kan man snorkla med både sardiner och sköldpaddor. Eller så sticker man upp i bergen på en så kallad canyoneering. Och efter lite mer än en vecka på Cebu så är det dags att fira jul.
Efter jul så får resan ny energi genom mitt absoluta favoritställe, Siargao. Här bor jag i öns egen lilla huvudstad General Luna på det svenskägda Kawili Resort. På Siargao så tycker jag det är enklast att ta sig runt med moppe. Men är man inte bekväm med att köra själv så finns det klart många andra spännande alternativ. God morgon, live från General Luna. Vart är vi på väg? Vi är på väg till Ngorongoro som har... Vi syns på Ngorongoro. Turismen på Siargao har exploderat de senaste åren och en bra grej med det här för digitala nomader är att det dyker upp fler möjligheter. Ett av dem är fiket The Spotted Pig som både är trevligt och har ett super wifi. Men det spelar ju å andra sidan ingen roll om man inte har en fungerande dator. Jag håller just nu på och ska reparera min dator. Jag behöver uppenbarligen städa lite på något sätt så jag har varit nere på järnhandeln. Plastspruta här har vi. Bomullspinnar. Och lite verktyg. Så vi ska se hur det här går. Och efter det så flyter arbetet på. Morgonen startar med frukost, ofta vid havet. Sen jobb, sen surf. Och när det är som allra roligast och det här nästan har hunnit bli vardag, då är det tyvärr dags att åka hem. Men jag klämmer in ett sista äventyr. Sista dagen, bara några timmar innan flyget går, så bestämmer vi oss för att ta en moppetur runt ön. Och i nästan nedförsbacke vurpar jag med moppen och skrapar upp armarna och benen. Ja, jag vet inte, I don't know what to say even. This is Simon, post-crash. He's feeling alive still. Yeah. Det blir några otäcka skrapsår och med det så är resan slut och det är full fart mot flygplatsen. It's all good. När jag kommer hem så tar det inte mer än en dryg vecka innan jag drabbas av feber och ryggont. På akuten så visar det sig att jag har ett skyhögt infektionsvärde och att jag har fått in en bakterie i mina sår som leder till blodförgiftning, lunginflammation, 5 nätter på sjukhus och 14 dagars antibiotikakur. Så ska man då helt enkelt strunta i att åka hit? Absolut inte. Men man ska vara rädd om sig själv, skydda sin utrustning efter väder och framförallt inte stressa. Ja. Nej, vad fan. Hej. Säg something alla. Ja, här sitter vi och dricker ur varsin kokosnöt. Vilken fantastisk resa det har varit, eller hur är den? Liksom. Vi sitter här på Dakar Island. Fantastisk mat, fisk. Det är toppen. Så vi säger hej då från Filippinerna. Back to the studio. Cheers. Cheers. Nej, det var 5 coconuts. super corny.